Hejsan, Fredrik Håkansson här. Jag ska i den här filmen kort ge en introduktion till Google Drive. Så som den ser ut i den Google-miljö som jag har här i Falkenbergs skolor. Och när ni har loggat in så kan man hitta Google Drive här, till exempel i Googles söksida. Uppe i den svarta listan där står Drive. När man klickar där så kommer man rakt in i Driven. Och vad är då Google Drive för någonting? Jo, Driven är flera olika saker. Det är för det första en molntjänst för lagring. Vi kan här lagra olika typer av dokument. Det är också en tjänst eller en plats för att producera dokument. Vi kan här skapa textdokument, prestationer, kalkylark, formulär med mera med mera. Och sist men inte minst är det en tjänst där vi kan dela och samarbeta kring dokument. Och tittar vi lite närmare på hur driven ser ut så har jag här min enhet. Det här är vad jag har i den här driven för tillfället. Lite olika dokument av olika sorter. Och några mappar. Öppnar jag en mapp så hittar jag ytterligare dokument. Jag ser strukturen här. Jag har också här delade med mig. Och det är dokument som andra personer har delat ut till mig. Går jag tillbaka här till min enhet så ser jag att jag har också en utdelad mapp här. Så delar med Camilla. Vill jag dela någonting med någon så kan jag lätt göra det genom att jag markerar och klickar här uppe på dela. Här uppe kan jag också skapa nya mappar. Jag kan sortera saker och liknande. Vi återgår till dela här. Klickar här på dela så får jag fram en delningsinställningar. Jag ser här att den här mappen, det kan lika gärna vara ett dokument som jag har markerat, den är privat. Jag kan ändra denna inställning och säga till exempel att alla som har länken till den här mappen kan göra någonting. Och här nere bestämmer jag vad de får göra och då visar jag att de får redigera. Och det innebär att alla dokument som jag lägger i den här mappen framöver kan de som har länken få redigera. Och jag sparar. Jag kan också, om jag inte vill att alla med länken ska dra, så kunna jag lägga till enskilda personer som hade haft tillgång till den här mappen. Och länken har jag här. Alla dokument, alla mappar i Drive har en länk. Så den här länken kan jag klistra in på en webbsida, jag kan lägga in den i ett mail eller någonting annat för att delge de som ska ha den. När jag trycker klar så ändrar symbolen här och jag ser att den är delad. Tittar jag här på ett dokument, jag kan öppna mappen här igen. Så kan jag genom att markera den förhandsgranska. Då ser jag en liten bild av dokumentet här. Jag ser också lite uppgifter om det. Jag kan flytta runt dokument och sortera det i olika mappar. Jag markerar. Klickar på organisera. Jag kan skapa nya mappar också. Och bestämma var ska dokumentet ligga. Och så flyttar jag ner det. Klickar jag nu på ny mapp så hittar jag dokumentet här. Vill jag skapa ett nytt dokument, klickar jag på skapa och sen välja den dokumenttyp jag vill ha. Under mer så kan jag hämta in ännu mer funktioner, ännu mer små program, appar. Som kan göra andra saker. Här har jag laddat ner två stycken som skapar flödesscheman till exempel. Nu ska jag välja att göra ett textdokument. Och jag frågar om jag vill skapa det i den delade mappen. Och det väljer jag att göra i detta fallet. Och här får jag fram nu en ordbehandlare. Den här ordbehandlaren ligger på nätet. Och jag kan nå den var jag än befinner mig och logga in på mitt Google-konto. Jag är alltså inte bunden med en speciell dator för detta.
Och jag skriver i dokumentet och allting jag skriver sparas automatiskt. Jag kan ge dokumentet namn här. Här i dokumentet kan jag göra många olika saker. Och samarbetar vi kring dokumentet så ger det ytterligare möjligheter. Jag kan till exempel kommentera någon annans saker. Skriva kommentarer. Och sen kan vi föra en diskussion kring kommentaren om jag vill. När jag känner att jag har skrivit färdigt så går jag helt enkelt tillbaka till min drive. Och klickar här i mappen så hittar jag dokumentet här. Förutom att dela dokument så finns det en annan liten trevlig funktion. Och det är versionshantering. Här har jag ett dokument som tillkom för ett tag sedan. Och om jag går upp här på arkiv så kan jag gå ner här på se omarbetningshistorik. Och då ser jag här senaste versionen. Jag kan gå tillbaka. Och här ser jag vad som hände vid tidigare tillfälle. Det var två stycken som var inne och jobbade i dokumentet. Och jag ser vem som gjorde vad. Och här går vi ytterligare tillbaka i dokumentet. Jag kan återställa till den här versionen om jag vill. Filerna i Google Drive kan jag nå var jag än befinner mig i världen. Men jag kan också se till att göra filstrukturen i Google Drive till en del av strukturen i min egen dator. Och det är genom att jag plockar ner det här programmet som står här, hämta Google Drive. Installerar jag programmet så kommer Google Drive att komma upp som en uppmappad enhet i min filstruktur på datorn. Vill jag lägga till filer i min Google Drive så kan jag då antingen göra det genom att gå in i datorns filstruktur och lägga till det där. Eller så kan jag göra det mycket, mycket enkelt på det här sättet. Plocka det jag ska ha. Dra. Och släpper. Så är det i min Google Drive. Ja, det här var en liten kort introduktion till några av funktionerna i Google Drive. Jag kommer återkomma till fler funktioner i framtida filmer. Men tills dess, lycka till!